Hejsan. Jag skulle hämta ut min legitimation. Margitsson, 37 10 13 8 9 5 3. Margitsson, 9 5 3. Yes. Mangvald, yes. Margitsson. Yes. Fanns det legitimation? Legitimation? Heter det inte... Ja, fanns det legitimation? Vi lämnar inte ut legitimation utan legitimation. Det heter legitimation. Ni får återkomma när ni har legitimation. Det är inte klokt. Ja, jag har mina bestämmelser. Så... Men du, skulle jag inte kunna få någon sorts tillfällig legitimation? Bara tills jag har fått min riktiga legitimation? Jaha. Herr Margitsson avser en interimslegitimation. Interimslegitimation? Det blir då i interimsluckan där borta. Men då måste ni förete ett intryck att den ordinarie legitimationen har stulats, bartoppats eller på annat sätt förkromit. Men du har ju mitt kort där. Kan jag inte förordna dig ett ögonblick, bara 5 sekunder. Tre. Så håller jag upp det för dig. Snabbt. Och sen får du tillbaka. Nej, det är omöjligt. Gode gud, ska det vara fullkomligt omöjligt att få ut sin legitimation? Vad sa ni? Jag sa, ska det vara omöjligt? Ni sa legitimation. Sa jag det? Ja, just det. Legitimation. Varsågod. Här har ni legitimation. Nej, jag tyckte nämligen att herr Margitsson sa legitimation. Så legitimation, så heter det inte. Nej, så heter det inte.